Ja, nu är vi klara för start, så vill ni kontrollera er säkerhetsbälte är fastspänt och stolsryggar bort är er själva. But it was also annoying how they wanted us to take a Boulder taxi everywhere. That was also really annoying. I mean, I was like, oh, but taxi is sitting on the, like, why is that city center? Anyway.